efter en 10 år lång paus är Sahara Hot Nights tillbaka med ny musik. Idag släpps ingen Reverie och här har jag två av bandets medlemmar. Maria Andersson Lundell och Johanna Asplund, välkomna hit. Tackar, tackar. Tusen tack. Otroligt kul att ha er här. För det var ju ett tag sedan, vi pratade lite grann i pausen här. Medial aktivitet har ni ju inte heller riktigt sysslat med. Nej, vi har hållit oss i det dolda. Hållat på integriteten. Och laddat upp. Eller? Ja, precis. Och hur känns det då nu att ni släpper ny musik och är med i sådana här sammanhang på nytt? Fantastiskt. Ja, det här är starka spotlights här. Det är det som ni tar in just nu. Man har varit i mörkret så länge. Ja, men på tal om att ni har varit i mörkret ett tag så har ni också givit oss mycket ljus. Mm. Och så vi ska backa bandet med hjälp av Henrik. För ni har ju åstadkommit otroligt mycket. Oh ja, väldigt mycket. Så vi kommer ta ut en del av allt ni har gjort. Vi kan ju börja med att berätta att Sahara Hot Nights består ju utöver er två då också av Jenny Asplund och Josefin Forsman. Och här ser vi hela gänget i någon sorts kreativt kaos. Det är elgitarrer, det är mixerbord, det är sladdar. Det ser ut att vara hur kul som helst. Och den här rockgruppen, den har sitt ursprung i Robertsfors och bildades 1992 när tjejerna var i Sverige 11-12 års åldern. Och faktum är att gruppen från början ska ha varit någon form av fanclub för Ninja Turtles. Alltså ni kommer säkert ihåg de här fyra sköldpaddorna som bodde i avloppsvattensystemet och som kämpade för att göra världen bättre varje dag. Kommer ni ihåg vem som är vem av de här olika turtlarna? Ja, jag var Donatello. Det var lila, va? Och Donatello är då, ska vi se, den lila är Donatello. Ja, eller hur? Om jag inte minns fel. Och sen har vi Michelangelo, vem är det? Jossan. Och sen har vi Leonardo, den blåa. Det är Jenny. Och så har vi Rafael, den röda. Ja, jag tar fronten här, både som turtle och sångare. Ja. Mm. Ja, ni gjorde succé både som turtlar och även som er själva, får man väl säga. 1999 i alla fall, då var ju de här sköldpaddorna historia. När de på egna ben släppte debutalbumet som hette Come On, Let's Pretend. Och den här plattan, den hyllades av kritikerna, den sålde guld. Och sen två år senare, 2001, då följde de upp med ytterligare ett guldsäljande album som hette Jenny Bomb. Och därefter så rullade det bara på med en mängd olika hits. Och 2008 då prisades Sahara Hot Nights som årets svenska grupp. Det här är ju inte illa. Det var på Rockbjörnen. 2011 så släppte de sitt senaste album. Och efter det här så har det varit tyst ifrån rockgruppen från Robertsfors. Men nu är de alltså återigen tillbaka och vållar rubriker. Och idag så släpptes en helt ny singel. Vi tar och lyssnar. Ut och nu låter det alltså så här. Känner ni er nöjda nu när den är ute till allmän beskådan? Verkligen. Väldigt, väldigt nöjd. Ja. Jo, det måste jag säga. Alltså, vi spelade in den här skivan precis innan pandemin bröt ut. Och sen har ni suttit och hållit på det ett tag. Exakt, så man har fått en sån välbehövlig distans. Du säger ändå välbehövlig. Ja, men jag tror det. Jag tycker att så här, först kändes det som att det var... Att det skulle vara jobbigt att det skulle ta så lång tid innan man liksom sen släppte den. Vi har ju varit och petat i den lite då och då, måste man ju också säga. Ja. Vi har inte kunnat hålla fingrarna borta, så att det har ju varit ett litet pågående akt. Men jag tycker det är skönt att få det där perspektivet, faktiskt. Att man, och framförallt att så här inse att man fortfarande tycker att det är lika bra och lika liksom grymt som när man spelar in det. Mm. Har det blivit bättre efter det att ni har varit inne och petat i det då? Känner ni själva? Ja, men det var det är mycket pålägg som jag gjort som inte liksom han menar vi gjorde grunderna helt enkelt. Så att det har ju varit körer och massa annat på plattan som vi har lekt fram. Och det har ju varit superroligt. Det är ju liksom bonusen när man får göra finliret. Och på tal om perspektiv som du nämner att det har varit välbehövligt här. Ni har också fått lite perspektiv på hela karriären eftersom att det har varit ganska så tyst från er, eller helt tyst får man nästan säga, i 10 år som grupp i alla fall. Mm. Hur kom det till att det blev 10 år på det här sättet? Alltså, jag tror inte någon av oss riktigt visste att det skulle bli 10 år. Ett halvår blev ett år och sen har det liksom flyttat på. Yeah. Och jag tror att vi alla har känt att det var självklart också att vi
vi kanske ska göra någonting igen, men vi har inte riktigt pratat om det. Sen och, våra... och hur gick det till när ni började? Ja, men Maria, ska du ta den? Jag tar den bollen. Ja. Våran trummis Josefin, hon flyttade till USA under den här perioden som vi inte har spelat tillsammans. Och vi höll lite mejlkontakt och sådär. Och sen så började vi som prata om att vi ändå skulle ses. Vi började liksom, ja, men känna varandra lite på pulsen om det skulle vara intressant och kul att göra musik tillsammans igen. Och hur det skulle kännas. Och det minnade ut i att jag åkte till Los Angeles och hälsade på henne en vecka. Och då så... ja, vi jobbade kanske inte så mycket, men vi ältade och drog... ja, men vi pratade igenom rätt mycket som vi började snacka igenom. Och sen så... ja. Så tog vi därifrån och ballade musik. Och fortfarande liksom väldigt så här... ett stort kanske, liksom, för att man vill inte på något sätt lova för mycket heller eller ha förväntat sig. Nej, för men mycket. Exakt. Jag tror att det var ganska svårt för alla att veta. Förutsättningen är ju lite att alla vill göra det här igen. Och det, när vi väl satt ner och pratade om hur det skulle kännas, så var ju alla på att plocka upp det. Och vad var det som gjorde att ni tog en paus då? Tröttheten. Ja, alltså det är nog en kombination av att vi hade gjort det väldigt under en väldigt lång tid. Och att vi har ju växt upp tillsammans. Vi har liksom levt tillsammans som en familj. Och behövde testa något nytt på egen hand. Blev det för mycket av varandra? Jag tror det. Jag tror att inte vi såg det så då när vi sa att vi skulle lägga ner eller pausa. Då var det mest att det som bara kom från en känsla av att det var, alltså att det var inte så mycket glädje i det. Det var inte så mycket energi helt enkelt. Och nu liksom är det ju lättare att se vad det handlade om på något sätt. Att vi verkligen var... att vi kan sätta fingret på det nu, att vi verkligen var speltrötta. Att det beror på att vi hade hållit på så sjukt länge, liksom ganska nonstop att spela in och turnera och liksom om vartannat. Mm. Ja, ni har varit med om helt otroliga upplevelser. Henrik berättade lite av det. Jag tänkte att vi ska ta oss tillbaka till 2001 när ni var med och gästade Nyhetsmorgon. Oj, här kommer lite nostalgi. Vi har varit ute på vår första Europa-turné då, och så har vi 10 länder tror jag. Spanien, Frankrike, Tyskland. Italien, och så avslutar vi med England och Skottland. Hur var det? Det är jättebra. Vi åkte med ett förband till ett amerikanskt band som heter The Donnas. Och de har varit otroligt schyssta och så att turnéerna flyter på otroligt bra. Fick ni uppskattning av publiken? Ja, mycket, mycket bra respons faktiskt. Ja, och sen jobba gentemot varje skivbolag, det är respektive länder och så. Det har varit jättebra respons därifrån också. Så. Mm. Ja, vad känner ni när ni ser det här? Fina. Ja, men så här, bara lite Italien, bara lite Tyskland. Ja, men precis. Ni pratar ju om att men då var vi där och där var vi där. Alltså, ja. Och när ni ser tillbaka på just de här upplevelserna, ganska så här, ja, men extrema upplevelser som ganska få människor får uppleva. Ja. Hur tänker ni då? Vi har ju varit väldigt privilegierade på det sättet. Och att det har ju varit, det där är ju bara en bråkdel av det. Alltså sen att vi har varit så fint mottaget i Japan och Kina och de långa liksom, USA-turnéerna som vi har gjort. Där vi verkligen fått känna på klubblivet hur det verkligen kan vara på riktigt för rockband. Så det har varit fantastiskt. Går och, när ni ser er som de där lite yngre och kanske lite mindre garvade där, kan ni se tillbaka på att det kanske nästan var svårt att förstå vad ni faktiskt fick vara med om där och då? Ja, det tror jag ju att man alltså både och. Jag ska inte säga att man inte uppskattar i stunden och i nuet. För det gjorde vi också. Men det är klart att det blir lite mättat också. Att man inte kanske ser... vilka fantastiska saker man är med om. Man kanske inte tar tillvara på alla ögonblicken. Så det är ju säkert lätt att hamna i. Men samtidigt är det ju liksom en styrka också att vara lite världsfrånvänd. Hur menar du då? Nej, men jag tänkte att det ändå... Nej, jag vet inte. Att på något sätt man borstar av sig ganska mycket. Alltså,
både det bra och det dåliga på något sätt. Man är som... Ja, det var ju otroligt mycket intryck och ja. Det är svårt att bearbeta allt som vi har varit med om. Och både positivt och negativt som du säger. Såklart hade jag velat ha liksom pigga fräscha ögon och uppleva det igen. Där, överallt där vi har varit och de människorna vi har träffat. Men just där och då kanske det var lite väl mycket att begära av fyra... ganska så unga ganska tjejer. Unga. Ja. Och ni säger att ni fyra, vi har faktiskt en hälsning från ytterligare en av er här. Ja, vad roligt. Från Josefin. Hallå, Josefin här från Woodland Hills i Kalifornien. Jag drar min lilla son i vagn. Jag hoppas att ni mår bra. Jag hoppas att ni kommer att gilla våra nya singel. Och jag hoppas att vi ses i sommar. Okej? Okay. Allt gott så länge. Hej. Och på tal om det, härlig hälsning där också. Vad blir det då framåt på tal om att få njuta på nytt och uppleva saker med fräscha ögon? Vad får vi se av er? Ja, vi har ju, albumet kommer ju 6 maj. Så det känns ju väldigt, väldigt härligt. Och sen så kommer vi köra en sommarfestival. Turnésommar helt enkelt. Till att börja med. Sen blir det höstspelningar också. Aha, okay. Så vi kommer få se mer av så här hot nights. Absolut. Vi kommer få se massor. Är det så? Ja. Okej, okay. Gud, vad underbart. Och stort tack för att ni gästade oss och lycka till med allt. Tack så mycket. Tack för att vi och njut 2.0. Ja, verkligen. Eller det nya.